Helt otroligt. Vilka linjer. Vilken styrka. Vad gillar du skördetröskel? Nej, men jag talar om killen som kör. Vilken disposition han har. Har du någonsin velat haft någonting så mycket så du är redo att dö för det? Min första hembränningsapparat. Jo, jag byggde en själv och ställde den på uteskethuset. Ja, jag höll på att dö för den med. Ja, eldar det fort eller vad? Du, jag kan säga så här. Det var inte manna som regnade för himmelen den dagen. Edvin! Det står en ny bil på min parkeringsplats. Då var den gratulera. Edvin, det är inte min bil. Se till att ta reda på vems den är och få den flytta. Det ska bli. Edvin? Ja, så du menar nu? Nej, det är Mårdäcklig vinner fotbollsallsvenskan. Ja, då så. Edvin, jag bara skoja. Gjorde du? Det fattar inte jag. Vad är det för märke på bilen? Det är BMW. Hur stavas det? BMW. BMW. Precis som det låter. Är den tjeckisk, tror jag? Det här är chefen. Ja, det hoppas jag verkligen, det lilla snorunge. Ja, vad kan jag få till tjänst med? Du kan börja med att ge dig själv sparken! Det finns inte en enda ledig parkeringsplats inom en kilometers radie! Nej, jag vet och jag kan tala om för damen vad det beror på. Det är så att en medarbetare, Edvin, en mentalpatient som hade rymt från mentalsjukhuset, sprang rätt ner i våran källare och skulle laga en läckande kran som stod där och droppade. Och åka samtidigt så hör på huvudvattenledningen. Så nu får ju vattenverket här gräva upp hela parkeringen i 14 dagar. Men kranen läcker inte. Håll käft! I en halvtimme körde jag runt här, letar efter en ledig parkeringsplats. Runt som en gam cirklande runt ett kadaver. Så likheten med en gam slutar inte där, utan ögonen... Ja, jag är uppriktigt sagt mycket ledsen över detta, men nu när gamen är... Damen äntligen har landat, så kan... Några flaxar bort till skärken och se om det finns något utgång att sätta näbben i. Kär. Älskade Dunkens livskund. Det är någon jävla idiot här inne som har ställt en BMW på Stures plats. Flytta med samma. Annars ska jag göra det med Bertelssons traktor. Ja, förresten, vet ni att Evert Taubes mest kända vals, det är den om möbelaffären. Vals ombord. Fattar ni? Ombord! Edvin! Det är du som har parkerat på Stures plats. Men vilken kära att du ska ha en sån, va? Det var skithäftig. Men nu är det ju så att det var ju inte Edvins gamla duett som stod på min plats, utan en splitter ny BMW. Jag ställde inte för Stures plats, jag ställde under taket. Edvin, det är min plats. Aj fan. Ja, se till att få flytta på din gamla du. Har du en ny BMW? Ja, jag tog en skraplott. Livet är inte rättvist. Jag ska se till att få den flyttad. Nej, men det regnar ju och då blir ju den blöter. Jag har en bättre idé. Ta och sätt den på handikapparkeringen. Nej, jag är inte handikappad. Inte än, men du kommer att bli om du inte flyttar den. Alltså, för en sekund så trodde jag faktiskt att han hade sparat ihop till en BMW. Men med tanke på våra löner så hade han varit 250 år i sådana fall. God morgon, flickor. God morgon. Ren reflex. Nilla. Är det många kunder som klagar på att det är ont om parkeringsplatser ute? 1989 var det en kund som inte klagade. Vad säger du till dem som klagar då? Ät skit. Bra!
intelligent. Då blir det ju fler parkeringsplatser. Nej, jag får jävla göra någonting åt det här. Ska du? Ja, och Wasmus har hår på bröstet, va? Ja, men det har jag ju. Titta. Ja, men det är inte hår. Det är pormaskar. Iglo. Lillan, om jag tar hand om parkeringsproblemet så tar du hand om att få bort det som växer ur ditt öga. Jag undrar om Käringadal, har du mark i närheten som man kunde få köpt och använt som parkering? Ja, den rätt över gatan kunde vi köpa upp jämna till och asfaltera. Nej, det går inte. Ja, det finns invånare där som vägrar att flytta på sig. Just så. Det är nämligen en kyrkogård. Men de kommer väl inte att klaga i alla fall? Ja, lystring allihop. Hör upp. Ja, kära personal, jag har goda nyheter. Va? Jag har löst parkeringsproblemen. Bra, Dure! Ja, men som i alla förhandlingar så fick man ge lite för att få lite. Alltså? Ja. Och vad gav fru Dolk? Hon gav mig jobbet tillbaka. I gengäld så gav jag henne era parkeringsplatser. Va? Vad är det frågan om? Ja, var jag parkerat? Ja, lugna ner nu. Jag gillar inte heller detta. Nähä, så hon tog din plats också då? Ja. Nej, inte riktigt. Men jag ska göra allt jag kan för ni ska få nya platser. Under tiden vill jag tacka för er uppmärksamhet. Tack för att ni lyssnade. Tack för att i marsipantårtan jag fick på min födelsedag. Tack för dikten ni skrev på min namnsdag. Tack för att ni är så underbara allihop. Och tack för att ni luktar gott också. Det är så typiskt. Nej, jag var bara att slå in bilen i plast. Ja. Bra, nu är han lika tät som Mia bihålet. Det är synd du inte sätter i då. Edvin, koncernledningen har avskaffat personalens parkeringsplats. Va? Det är ju skandal. Det är ju fruktansvärt. Det är ju värre än att motboka infördes. Jo, men min är kvar. Ja, det är klart. Bara för en del är chefer och har lite högre lön så kan de roffa åt sig. Jag blir så förbannad. Din är kvar med Edvin. Jaså, och vad är problemet? Problemet är att personalen är lite uppretad. Skit i dig. Va? Ja, vem bryr sig? Du är ju förman. Ja, är du säker på dig? Lika säker som en always ultra. Jag vill inte vara blöja. Eller vad ska jag säga? Förman. Varför inte dig? Du har ju BMW. Ja, det har jag. Ja, nu jädrar. Jag har BMW. Ja, det ser du nu. Är det jag som står överst på gödselhögen och sprätter? Mm. Ja, ja, du brukar ju trivas mitt i skiten. Ja, här ska hunden rolla. Vem ska jag sparka först? Nej, Edvin. Du ska inte sparka någon. Du ska bara se att de håller sig lugna. Så jag kan sänka deras lön när de saver. Ja. Nej, Edvin. Utan du ska bara, när det gäller parkeringsproblem, så ska du se till att få över dem på våran sida. Du kan lita på mig, Sture. Ja, det kan jag inte, men jag har ingen annan. Jag hörde att ni har blivit om med era parkeringsplatser. Det är fruktansvärt tråkigt. Jag kan inte hålla mig, det är ju för fan skitroligt. Har du din plats kvar då? Ja, jag har ju en BMW. Så Edvin, vi får inte stå här utanför på gatan. Och närmsta parkering är säkert 3 kvarter bort. Nej, det är nere i centrum. Parkeringshuset där kostar 10 kronor i timmarna att stå också. Så går de men inte har BMW. Alltså jag tänker verkligen inte slänga ut 400 spänn i veckan för nöjet att komma till jobbet. Nej, inte jag heller. Jag har BMW. Och jag har BMW. Ja. Men vad bra Edvin, du kan väl skjutsa oss i din BMW? Precis. Skulle jag ha er i min BMW? Ja. Aldrig i livet. Det var ju som att ha hönorna i vardagsrummet. Ja, det har jag ju visserligen, men... Om nu hönorna inte får åka bil så kanske de skiter på den istället. Vad menar du? Jo, det händer ju lätt att en nyckel rispar lacken på en parkerad bil. Mm. En lampa krossas i mörkret. Ett däck skärs upp.
Ett stön från en kort fiskmås innan den släpper dagens rens över kylaren. Men nej, vänta, det här är ju utpressning. Ja. Jaha, ni tror att Edvin Eriksson faller för sådana smutsiga trick. Då kan jag ta dem för att de tror i farmen rätt. Jag ger mig. Wow, vi ska åka BMW. Är du dummer, Pajkatus? Jag lånar Bertelssons traktor. Traktor, du dummer, då får vi åka hit innan vi åker hem för att komma hit i tid. Ja, då tar jag duetten. Din Televerks orangea Volvo Duett. Nej, det är ju inte. Jo, det är en fin gammal mojäng. Ja, men spara oss 1500 i månaden så är det väl ändå okej. Okay. Ja, först är klart att det kostar ju lite att åka mojäng eller bil. Ja, ja. Vad sägs om 50 kronor i veckan? Ja, men det, ja, men det är okej. Okay. Var? Ja, ja. För hitresan alltså? Ja. Vi måste ju hemma, för vi tänker på det är ju längre hem. Nej, men det är väl inte längre. Nej, det kanske inte det är, men det är uppför ibland. Det är fortfarande mindre än 1500 i alla fall. Så. Men alltså, jag skulle kunna ta min cykel halva vägen. Ja, för att underlätta menar jag. Men jag kan ju inte lämna den i stan, för då kanske någon snår tillbaka den. Ja, för 25 kronor extra så tar jag med din cykel på taket. Ja. Men det gäller ju förskott. Ja, det är ju vissa grejer jag måste fixa till på duetten. Ja, som vad då? Watt eller? Ja, ratt behöver vi. Vindruta och lite däck och wunderbaumar. Ja, vad är det med er? Ni kan få välja dag. Vanilj är gott. Ja, jag vet att ett underjordiskt garage kanske inte är att tänka på, men vi kanske kunde gjort en konstruktion ovanpå gravstenarna. Ja, och asfalterat den så det blir slätt och fin. Ha? Nej, det var bara ett förslag. Ja, jag vet. Ja. Va? Hallå? Du verkar inte ta det här så hårt, Evi. Gör inte mer någonting. Jag parkerar på gatan, vet du. På gatan? Då måste du få p-böter. Vad gör du med alla dem? Så här. Nej, men det är ju olagligt. Men jag slänger dem inte på gata. Nej, lägger dem i pappersinsamlingar. Sture, jag har funderat på det här med dina parkeringsproblem. Jag har en BMW. Och kommer fram till att dina problem är mina problem. Ja, det brukar ändå vara du som ligger bakom dem. Och som den förman jag är, eftersom jag då har en BMW, så har jag ordnat med samåkning för personalen. Det är det minsta jag kan göra. Ja. Nej, Edvin, det är inte det minsta du kan göra. Jag har sett det minsta du kan göra och det är fan som är mindre. Men det var väldigt generöst av dig. Ja, det medför ju vissa extra utgifter. Det kan jag tänka mig. Hur mycket? Har du en penne? Ja, men vad var rädd om den? Ja, det blir ju då... Jag kommer fram till att jag behöver 28 kronor. 28 kronor? Det räcker ju inte till det slitaget på radioantennen. Att du har dummare än en träbit, det kunde jag förstå, men det här är nästan värre. Ja, nu ser jag. Jag glömde ju bilen. Då tror jag det skulle bli bra med 6 000. 300. 7 000. 350. 8 000 är mitt sista bud. 400. Jag tar det. Kära kunder, ta det långt om mig här alldeles strax. Ett ögonblick bara. Nu är de äntligen här i fikarummet allihopa. Ja, men var har de varit? De har råkat ut för en olycka. Nej, men Jesus, herregud. Det blir inte någon som blir skadad. Bara Edvin. Åh, tack gode Gud. Han blev kastad ur bilen. Utav smällen?
Nej, utav två som gick förbi. Ja, de tog han och slängde ut han till kärringen som han hade kört på. För då kom inte åt han när han satt i bilen. Nej, cykeln var i vägen. Satt som en stort halsmycke på kärringen rätt. Ja, men vad fan, så hon cyklar alltså? Nej, hon körde bil. En cab, alltså en sån här bil utan tak som jag vill ha. Och Rasmus cykel, den flög ifrån duettens tak och rätt över kärringen i bilen. Vänta nu, Rasmus cyklar på duettens tak? Nej. Vad fan har jag för samling här? Är det cirkusgott eller? Vad är kärringens fel? Det var det. Hon var för kort för att köra bil. Det var det enda som stack upp genom ratten var ju två papiljotter. Ja. Så ut som ögonen på en utomjording. Ja. Stirrar av 14 håll samtidigt. Ja, det är lite konstigt, händer olyckor. Ja. Lilla du Sola, du satt ju i framsätet. Ja, jag skulle inte vilja kalla tre wostiga fälgar för ett framsäte. Ja. Larry, ut i kassan. Ja, ja. Sture, du måste hjälpa mig. Hela personalen vänder sig emot mig här. Det är omöjligt. För att kunna vända sig emot det så måste de ha varit med dig. Ursäkta mig. Hur finner jag Edvin Eriksson? Ja. De flesta finner honom snål, opålitlig och allmänt dum i huvudet. Hur du finner honom, det får du bestämma själv. Eventuellt så är det jag som är Edvin Eriksson. Mitt namn är Olof von Snorbart. Jag är gift med damen vars bil ni demolerade tidigare idag. Och stackars fan, gift med en utomjording. Det är ni som har gjort att hon är skadad. Skadad? Ja. Det märktes inte när hon jagade mig ner för backen med ett fälgkors som hotar att köra upp i som hon hotar med mig. Hon nöjer sig med futtiga 300. 300? 1000. 1000? Ja. Förutsatt att hon får det inom 24 timmar. Här är mitt kort. Adjö. 24 timmar? Aldrig i livet. Jag ska slåss för detta. Du vinner säkert, Edvin. Ja. Särskilt med tanke på att motståndaren är en rar gammal dam med kroppen genomborrad av cykellekra. Och vad ska jag göra då? Det vet jag, Edvin. 1. Sluta gnäll. 2. Sälj bilen. Duetten. Du kan få 300 000 för den. Den får du betala för att bli av med. Jag menar naturligtvis BMW. Ja, vill du köpa den? Jag har bil. Nej. Nej, nej, du har inte bil. Nu pratar vi BMW. Stavas som det låter. Du vet, det är, alltså, det är en ny image. Du vet när den kör, för du inte när den blir som garna när den gasar. Tror du verkligen att en man som jag skulle göra sig viktig genom att köpa en skrytig bil? Här är du. Hon är sexy. Hon är smidig. Hon är underbar. Och ikväll ska jag låta vaxa henne. Det måste ju vara fin när vi ska ut, vet du. Åh, jag längtar efter att få smeka hennes underbara former. Tänk om du sa så om en gång. Om det är ju skillnad. Jag pratar om mina drömmars bil. Och vad är jag då? Vad är du? Jag väntar. Vad är du? Åh, herregud vad jag är glad att se det. Alltså? Ursäkta. Vad fan, de där snurrbart gick de till polisen i alla fall. Vad fan, har inte Edvin varit och betalat henne? Jag förstår inte vad du talar om. Jag söker en Evy Karlsson. Det är dina parkeringsböter. Ja, det är Evy Karlsson, känner vi till en. Hopp. Eller hur, Violet? Jag vill presentera min sekreterare. Violet Kershinsky. Jamma. Ja, Evy Karlsson som sagt, hon kommer inte tillbaka på länge. Nej. Inte mer i år, tror jag. Nej, varför inte det? Hon är död. Sjuk. Då är hon död eller är hon sjuk? Död. Sjuk. Är hon inte riktigt, men dödstrött på att jobba i affär, ja. Det händer ju hos alla någon gång då och då. Eller hur, Rosmarie? Rosmarie? Violet. Visst, Kainen. Jaha, och vem är du då? Evy Karlsson.
Sture? I Sture Karlsson. Nej, fan, Sture Bergholm. Ståndföraren. Just det, alltså Sture Stånd Bergholmaren. Jaha, herr Stånd. Evi? Ja, vad är det? Det är en polis här ute som letar efter det här. Usch. Han är här. Nej. Det är inte Evi Karlsson. Alltså, han är lite förvirrad. Ja, förvirrad. Det var dummast. Det kan jag svära på min fars grav att det är Evi. Det har du inte. Tro honom inte. Han har ingen far. Han är förökad genom delning. Jag ska inte ha delat det en gång till igen då. Nej, sluta nu. Jag erkänner. Det är jag som är Evi Karlsson. Ja, det var alla det jag sa. Mm. Ja, de är lite runda i havet. Ja, det var på det lilla viset, ja. Nej, men då ska vi att få överlämna fru Karlssons samlade p-böter. Bra dag. Adjö, herr Stånd. 300 000? Det var det bästa. Jaha, ja. Det rök med ett livsbesparinge. Vad? Hur mycket har du sparat egentligen? 800 kronor faktiskt. Där rök min BMW. Bettisons traktor! Bettisons traktor! Ja, vad är det med den? Den är jävligt tung. Jag bara... Förbannade Bertelsson att han inte kan låna. Vad är det med dig? Ja, jag fick ju låna Bertelssons traktor för jag skulle jaga till den där förbannade kärringen som har en cykel genom havet och betala henne. Och jag har ju ingen BMW. Nej, jag har ingen BMW längre. Nej, jag har sålt en BMW. Ja, det vet du vad jag... Ja, vad fan du har köpt den. Ja, när jag fick låna Bertelsson och sen när jag skulle parkera den så ställde jag den i... Ja, här finns ju för fan! Inga parkeringsplatser. Vi vet det! Så jag fick ställa den i backen, där uppe i backen och sen... Och nu står han under taket. Ja, under taket får du inte ha den. Jag vet, där har jag ju min BMW. Ja. Eller nej. Eller jo, han står ju kvar innerst. Jävligt långt innerst. Min BMW! Helt otroligt. Edvin går och vinner en BMW. Ja. Tänk en sån gobbe, va? Han tar en lott och vinner högsta vinsten. Det är ju helt otroligt. Ja, en lott. Det måste ju vara lott över 50 000. Han måste ju varit helt desperat.